Hallå? Hej! Vad har hänt? Jag vet inte. Det bara small till. Har ni varit skjutit här eller? Ja, någon sköt sig i alla fall. Ja. Är du ensam här eller? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att det är min kompis är någonstans där borta. Ska du gå och kolla om vi hittar dem? Riktigt! Aj. Det är min. Ja, vi tar den. Vi tar den. Då var det försiktigt. Var det någon kompis? Nej, det small till och så låg jag här plötsligt. Ja. Vänta på båda kommer. Ja, det är bra. Åh jävlar. Jag hör det smäller. Det smäller hela tiden. Är det någon som har kommit in här på området som inte ska vara här? Eller? Nej, jag vet. Jag hörde bara att det small. Försiktigt! Det blöder där. Har de andra som Där. är på? Det blöder där. Har de andra som kan ha koll på Där. läget? Vad som händer? Vad heter du? Aj. Där blöder det. Vi hjälper dig med blödningen där. Det blöder jättemycket där. Där. Aj. Är det någon som skjuter här eller så vi ska... Aj. Okej, ja. Ja, jag vet inte vad Det blöder där. Sen är Smalben. Du börjar med ja, Där. hur går det för dig? Vi kommer hjälpa dig och över på en båt här. Så vi får ni hittat någon annan eller? Ja, det här är Ja. hur går det för dig? Vad har du den andra båten? Vad heter du? Vad heter du? Ja, Daniel. Kan du kolla på mig? Kan du hålla upp? Eller kan du räkna till 10 på ett andetag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10. Ja. Hålla upp. Kan du hålla upp det fingret lite grann? Daniel. Behöver ni någon hjälp där borta med